Kanske idag är det 1, 2, 3, 4. 4 fisketips hur man kan fiska med ismete. Ja, det första är då, det här måste man ju alltid ha om man nu ska gå ut på isen. Hänger man båda de här runt halsen. Sen om det händer något så tar man sig upp. Och sen om man ramlat i kan man bara blåsa den här. Så det är bra. Och nästa grej är den här kan man ju ha, alltså det är direkt inte den bästa. Men i alla fall en sak som man kan ha när man ska ismeta. Egentligen ska man ha dem i metall, men vi hittar inga. Vi hittar bara på Biltema. Och de här har ju hopp. Och det här är sånt här mutsbör, då ska man sitta och rycka så här. Tappa ner. Ja, ni ser att det är redan på något. Om ni nu tror att det här är en riktig mutch så är det inte det. Det är ett fiskedrag som jag använde i vår. För det är ju, vad heter det nu, fredag. Det är 2021. Så det ska bli kul idag att fiska på 20. Fiska. Nej, imorgon kommer det fiska. Och så, det här måste man ju också ha om man nu ska pimpla. Man bara pimplar det tråkiga slags. Som om man vill få det lysbort idag. Det är lätt gädda, då ska man ha sånt här spö. Men det bästa är med sånt här spö. Det finns ju andra spön. Vi köpte det här idag på Thailand. Grönt är det här. Bra, ja. Rött säger jag bara, det är det starkaste. Och då känner man inte hugget. När man har hugg, då brukar den här röra sig. Lite. Så det var så här. Man ska inte ha någon sån, men ni tror det. Man ska ha någon så här. Och här ser den knappen. Trycker man ner den. Den är att den åker ner där. Ja, och sen. Så när man, när den är inne där. Börjar så. När den är på botten. Eller 2 meter ovanför botten. Botten är bara veva 2 meter. Ser man här. Fulla spöt, ja. Sen så. Vikt måste man alltid ha. Sån här ögla. Sen så man sätter på en trekrok. Så mäter man upp mört med den här. Och sen så. Så sätter man på mörten på trekroken. Ja, vi har ingen trekrok nu på. Men sen när jag sätter på en trekrok här. Då. När man har fått mört så sätter man ju på trekroken upp i ryggen. Så det blir ju riktigt bra så där. Så det är ju något i alla fall bra. Det om jag har med fisketips just nu. Ska jag titta eller? Vänta lite, jag pausar lite. Nej, jag har inga mer. Men det här måste ni ha, annars blir det inte bra ifall isen går sönder. Och det bästa med alltid, om man inte får någon fisk så måste man ju ha det här. Mutsböt. Det är åborrspöt då. Så det här spöt, Thailand, kostar 500 kronor med den här veven då. Utan vev så kanske den kostar 300. Ja, 300 kostar det sen. När vev så kostar det 500, nej, säger jag nu, 300 också bra. Så allting här så kostar det 300 på det här. Så det här är mycket pengar och de här kostar ju 299. Det här tror jag kostar 199, jag vet inte. Den här kostar 119, Thailand, och det här kostar 500. Så vet ni det? Och jag har faktiskt ingen med fisketips. Ja, men... kanske får se. Imorgon kommer en pipelvideo. Hoppas vi om nu inte är sjuka. Men det är vi nog inte. Jag känner mig mycket bättre nu. Jag var sjuk i 4 dagar. Så jag stannar hemma. Så det är en sak som jag får göra. Så jag säger hej då. Hej då!